Tjena, det är så att jag heter Yilmaz och har spelat in ett antal YouTube-videon. Men saken är den att denna YouTube-videon tänkte jag bjuda på en sida som jag kanske var lite rädd för att bjuda på innan. Och det är min filosofiska och existentiella sida. En sida som gillar att filosofera kring de existentiella frågorna. Och det tänkte jag att jag gör i denna video, att jag bjuder på mig själv lite mer när det kommer till frågor som meningen med livet, ödet, religion och försöka väva ihop dessa tre ämnen in i varandra. Men huvudämnet är ju meningen med livet. Och saken är ju den, vare sig man läser vetenskap, religion, spiritualism eller andlighet, så ser man en sak återkomma ständigt. Och det är där det intressanta är. Tittar du på människans historia så har vi människor försökt hitta meningen med livet. Varför finns vi? Varför kom vi hit? Och när vi väl har kommit hit, vad gör vi här? Och är vi tvungna till att ta en ställning i denna värld? För jag har ju sett ju människor som på YouTube och så, som kallas för alternativmedia, och som vågar ta sin tid och reflektera och som jag finner som nyttiga individer för att jag märker att de tänker utanför den vardagliga boxen. Och den som tänker utanför den vardagliga boxen, enligt mig, ger mig något. Sen vad andra tycker och tänker om denna individ, ja, det spelar ingen roll längre. Jag är ju tvungen att lämna denna fas bakom mig. Att bry sig och tänka som vad andra tycker och tänker. Så med det sagt så har jag märkt att det finns vissa individer som tror på att vi människor, eller vissa människor, tar på sig rollen som att de vill rädda världen. Till exempel. Vissa menar att mitt syfte, mitt mål är att skydda världen från att gå sönder eller skydda världen från att bli en sämre ställe att leva i. Mitt mål är att bygga på en sådan värld så att framtiden blir bättre för kommande generationer. Så vissa har köpt denna idén att man ska alltid göra sitt yttersta för att rädda världen. Så på något sätt ger det väl en människas liv en mening. Det ger människas liv en mening. Ger inte alla människor samma mening. Alltså, alla människor tror jag inte är skapta för att tänka i de banorna. Jag tror mer att, så det är inte en lag som gäller för alla. Så meningen med livet, jag tror inte man kan besvara på den och säga att om jag besvarar meningen med livet på ett visst sätt så bör detta gälla för alla. Nej, jag tror inte det finns en sån allmän teori eller allmän svar som bör gälla för majoriteten eller hela världsbefolkningen. Så det handlar om hur man närmar sig frågan och vilka svar man kan ge. Och enligt mig så finns det många alternativa svar. Det finns många svar till frågan. Det finns inte bara ett eller tydligt svar. Och vissa kan till och med säga att det inte finns ett svar. Och jag är oftast den som gillar att finna mig i lägret där man säger nej, det finns inget riktigt svar till meningen med livet. Men jag förstår att muslimen, att den kristna, att de som tror på islam eller något annat har en väldigt bestämd och säker bild av hur man ska leva. De är väldigt bestämda kring livets uppfattning. Och det finns ingenting att leka däremellan. Alltså det är tydligt. För muslimen är det att leva så gott som man kan under detta liv. Göra så lite fel som man kan under detta liv. För att försäkra sig om en plats i paradiset inför kommande liv. Och för en kristna är det väl att försöka fullfölja Jesus läror. Och göra så få synder som möjligt. Och om man syndar så vänder man sig till Gud och ber om förlåtelse och ber om nåd. Och
Visst kan man leva så också. Det är inga som helst problem där. Och tittar man på buddhismen, hinduismen, så ser man att det är helt olika sätt att tänka på. Till exempel hinduismen tror på kastsystemet. Och en sak till som är intressant med hinduismen, till exempel. Jag kommer ihåg när jag läste religionskunskap i skolan, så var det så att hinduismen lyfte fram ett ordspråk. Och det är att det rinner aldrig samma vatten i en flod. Och det är samma sak för människan, du vet, att vi ändras ständigt också. Och kanske svaret kring meningen med livet kan ändras från period till period, kanske inte från dag till dag. Och till exempel om man tar Buddha, så var det så att han levde väldigt rikt. Men när han såg att sitt folk led av fattigdom, så valde han också att leva fattigt. Och ja, det var Buddha valde ju. Så sen finns det ju två, tre andra grenar som man kan tänka på gällande meningen med livet. En är öde, och sedan ett ord som är fatalism, determinism, och det finns många sådana ord också. Och det tycker jag också passar in under grenen meningen med livet. Och då är ju frågan, lever vi för att vi har ett öde att fullfölja? Och är det så att om man har ett öde att fullfölja, hur roligt är det att leva då? För det finns en turkisk poet som menar på, om mitt öde är redan skrivet, så varför döms jag av Gud då för att jag ser till att fullfölja mitt öde? Och sådana frågor kan vara väldigt intressanta i min värld. Att om ödet finns, eller om en viss sorts determinism, eller ett annat ord för det är fatalism, om sådant här existerar, så självklart enligt mig, så är det så att man inte borde bli dömd inför kommande liv. Om det nu finns ett sådant liv. Man kan inte vara 110%, för man kanske kan vara 98, 99 eller något annat. Du vet. Någon kan berätta det för mig. Jag kanske hjärtligt känner för att det finns kanske en möjlighet efter detta livet. Så bör det logiskt nog i min värld finnas ett liv efter detta. Men som sagt, man kan ju inte övertyga ateisten om att det finns ett liv efter detta. Så det är där jag tycker det uppstår en viss svårighet, så att säga. Så det blir lite komplext. Men är man bestämd, så är man väl bestämd kring den frågan. Så. Rollerna till exempel vi tar på oss i livet. Alltså, till exempel jag eller någon annan som jobbar i ett företag, jobbar mellan 9 och 5 och sen kommer hem, och sen vet jag inte vad han eller hon hittar på, men enligt sig själv så är det så att hon ger en betydelse till sitt liv. Men det där är inte rakt av svaret på meningen med livet, för att jag har rört mig i en del forum och allt vad det innebär. Och jag tycker att ingen lyckas besvara på frågan. Men till exempel om jag ska ta mig själv, det som ger mig betydelse och allt vad det innebär skiljer sig från vad någon annan hade sagt. Till exempel om jag hade frågat Ahmed, Mohammed, Kalle, Arne eller vad man än heter och sagt, vad ger ditt liv en betydelse? Så hade han eller hon svarat på det på ett helt annorlunda sätt. Så det finns inte en formel för vad meningen med livet är. Eller det finns ingen formel där. Men kanske det finns en formel i viss mån när det kommer till betydelse, ge sitt liv en betydelse. Och det är att försök lyssna på din inre röst och försök komma fram till vad ditt kall är. Och som sagt, det blir tjatigt kanske, men det är bara en betydelse det ger dig. Det gör inte något annat. Man ska inte få för sig att man har svaret på hur alla ska leva. Nej,
Det är inte så. Det är bara att man vet hur man själv ska leva och vilka skor man trivs i själv. Så meningen med livet enligt mig i viss mån handlar om kanske att ha förståelse för alla olika samhällsgrupper som finns i samhället. Försöka vara i samförstånd och förstå att det kommer alltid finnas oliktänkande individer och försöka förstå att ojsan, Ahmed, Mohammed, Kalle, Arne, vad de än heter, vilket läger de än tillhör, så är det så att du får räkna med att det kommer finnas, vad säger man, motstånd i livet, vad man än gör. Och kanske lära sig att bemöta det på sitt sätt och komma fram till att vilket läger denna individen tillhör, den individen som vi skapar i huvudet, är att han har ett sätt att svara på saker och ting på sitt sätt. Och på så sätt kanske ge förståelse för psykologi och kanske hur grupper fungerar och hur individer fungerar. Och på så sätt kanske våga ta två, tre steg tillbaka och analysera situationen. Det är vad jag har gjort till exempel med mitt liv den senaste tiden, att jag varit mer än, jag blivit mer en observatör. Jag har börjat observera en del och börjat ifrågasätta många situationer. Till exempel, varför fungerar människan som den fungerar? Varför är det så att vi söker oss ständigt till en grupp? Och varför är det så att vi väljer bort per automatik den andra gruppen som vi också kunde ha sökt oss till? Till exempel om ett läger heter A och det andra lägret heter B, så kanske om vi väljer oss till A-lägret så är det nästan garanterat att vi kommer välja bort B-lägret och vi kommer göra allt för att överleva. Och på så sätt kommer vi låta A-lägret forma våra åsikter och vår synsätt på saker och ting. Så det kommer leda till att man låter sig formas. Och det är också en form av livet, alltså att besvara det på så sätt lite att vi människor söker oss i grupper, vi människor söker bekräftelse i viss mån. Och vi människor hoppas på att också att någon förstår oss. Och därför ser vi till att försäkra oss om att vi håller oss i A-lägret och B-lägret väljer vi bort. Och till exempel om man nu tar Sokrates, som jag tycker är en väldigt intressant filosof, är det så att denna mannen var redo att gå till döden för sina åsikter. Detta är vad han gjorde för sina åsikter och detta är vad han ansåg vara meningen med livet. Att våga stå för vad man tycker och tänker, även om det andra lägret är glad för att ta ens liv. För att det är vad som hände Sokrates. Han blev ju tvungen, för att han stod fast vid sina åsikter, att ta sitt eget liv. Och det var så man gjorde då på antikens Grekland. Och då gällde det Sokrates självklart. Och jag menar inte något annat dåligt. Det var Sokrates det gällde och inget annat menar jag där. Och till exempel sofisterna, som var en av dem som tryckte på att Sokrates skulle gå bort, eller politikerna i det rättssystemet, de ansåg sig göra rätt. Och för att kanske skydda samhället från att kollapsa, för de ansåg att Sokrates spred lite kunskap som fick människor att ifrågasätta dåvarande styrelsen, eller styrande ledamöter. Så vad ansåg de? Att det var rätt att bli av med Sokrates för att försäkra sig om att samhället skulle inte gå mot ett kollaps. Så var det med den biten i alla fall. Och
Till exempel, tittar man på mytologin också, grekisk mytologi, indianerna till exempel, och allt vad det innebär, så är det så att de ständigt söker sig till det spirituella, det andliga. Och det är det som är intressant, till exempel, många menar på att Gud, som är en del av meningen med livet enligt mig, eller passar in i ordet meningen med livet, är att många menar på att det är människan som har skapat Gud. Och för att ta sig igenom livet, för att försäkra sig om att känna sig bekväm i livssituationen, och därför skapar man en Gud. Och därför är det så att man vill ha en mall att följa oss och känna sig säker inom den. Och många menar att religion skapar ondska, men det är inte där jag ska fördjupa mig. Och då menar jag så här, till exempel, många menar på att många människor blir indoktrinerade in i religionen i dagens samhälle, du vet. Alltså, vare sig det är en kristen eller hinduist eller muslim eller vad det än är. Vissa menar på att man blir indoktrinerad och tvingad till att tro på något och sedan följa dess regler. Och då menar jag så här, visst, okej. Jag kan låta en sida av mig vara öppen för det förslaget, men då tänker jag så här. Varför var det så att inka-indianerna och allt och alla de gamla stammarna valde att tro på en gud? Och jag tror inte, så som vissa berättade idag, artister berättar, att muslimer skapas för att se till att försäkra sig och hålla ett rike och en makt vid liv. Men då undrar jag så här ibland, att till exempel när jag tänker på inka-indianerna, vem tvingar dem till att tro på Gud? Och det fanns inte skrifter om att man ska tro på en Gud. Det gick från generation till generation, från stam till stam, att sprida den andliga tron och tro på en Gud eller flera gudar var bara rätt. Jag tror mer på att vår spirituella och vår andliga sida är mer vanlig än vad vissa vetenskapsgrenar försöker få det se ut som. De försöker få det att se ut som att det är något dåligt att tro på det andliga, det spirituella, våra instinktiva sidor, vilket de kämpar för att forma bort på ett eller annat sätt. Och ett tag lät jag mig bli indoktrinerad av vetenskapen och tänkte, ja, det bästa man kan göra är att välja bort vissa religioner och välja bort budskapet från religioner och se till att vara kritiskt tänkande och vara skarp i sitt sätt. Vad det nu innebär är en väldigt bra fråga. Men jag köpte alla verktyg och medel som vetenskapen hade att bjuda på. Jag tänkte, oj, så kul. Nu håller jag på att utbilda mig och bygger på mitt kritiska tänkande. Men ju mer tiden gick, så insåg jag en sak garanterat. Att vetenskapen, ateismen, eller vad den är, det är en religion i sig. Så att försöka komma bort från religionsbegreppet, eller sektbegreppet, eller vad den är, för att vissa människor som tror på vetenskapen har en liten, enkel och intressant bortförklaring. Och det är alltid att beskylla religionen för att vara farlig, för att skapa extremister och allt vad det innebär. Och det som är saken är att den kunskapen jag besitter i alla fall är att jag ser inget som svart och vitt. Jag ser det som olika läger. Det finns en läger som heter religion, där islam, kristendom, judendom, allt vad det innebär rör sig i den grenen, eller lägret. Och sedan har vi den andra sidan som heter vetenskap och allt vad det innebär, teknik och hela den biten. Och så ser jag att likheterna mellan vetenskapen, teknik och alla andra undergrenar som man kan lägga till där, naturvetenskap och allt det där. Man ser att den sidan man kallar för farlig, när vetenskapsmännen gör detta, så tittar jag oftast på dessa vetenskapsmän eller vissa människor som sägs ha valt bort den religiösa eller andliga sidan i sig. Då ser jag att
De är lika extrema, lika farliga som det andra lägret som de kastar sten på. Om inte farligare, för att de har köpt idén om att de inte är farliga. Och då är ju min fråga, är inte man farlig om man inte tror att man är farlig om man använder exakt samma medel som man avskyr? Och koranbränningen är en intressant sak där som man kan lyfta fram. Men jag tänker inte gå in där djupt. Men när man använder sig av extrema medel för att röra upp folk. Så då är frågan, är man mindre extrem bara för man tror att man är det? Eller är det så att man är verkligen exakt lika extrem som den man anklagar vara extrem? För jag har sett en del muslimer. Och jag är öppen för att kanske jag är jättenaiv, jag kanske inte förstår, men jag har aldrig lyckats se den ondskan västvärlden skapar om muslimer och allt vad det innebär som tillhör den grenen. Och det jag inser är att på sätt och vis så blir det en bluff. Det där med att extremism finns bara på det andra lägret och inte i vårt läger som dessa vetenskapliga individer håller på med. Och det andra är att, när jag tänker ibland, det var inte islam eller kristendomen som skapade atombomben, det var vetenskapsmännen. Så att vara medveten om hur saker och ting rör sig och försöka få en större bild av saker och ting kan väl vara en del av meningen med livet, eller kanske åtminstone ge dig ett större begrepp kring vad livet kretsar kring. Det kretsar kring att två läger försöker förinta varandra, alltid. Det spelar ingen roll. En gång i tiden var det så att det var religiösa män som krigade mot varandra. Då var det kanske kristendom, islam, du vet. Och då var det så att oftast ledarna var som New World Order. De trodde på att de hade något bättre att bjuda på. För när man går tillbaka i historien så ser man att då islam, Ottomanska riket eller vad man vill säga, när de skapar krig så trodde de att det var för, visst är det makt också. Det är inte det att jag inte förstår att det inte är makt det handlar om. Men samtidigt handlar det om att man har en sorts tänk som New World Order. Vi ska skapa en bättre värld. Och på så sätt såg man till att röra sig fram i fältet för man ville sprida sin egen tro. Samma sak som Bysantiska riket, Romarriket. Då de agerade i världen så var det för att skapa en bättre värld, en bättre situation. Vilket passar in i New World Order eller vad man än vill kalla det för de som styr i dagens värld och använder sina medel. Så saken är den för mig, medvetenhet, så långt det går, så långt man kan sträcka ut det, är alltid bra. Och kan man, vilket jag ser att man inte kan, att beskylla ett läger för alla fel kan inte vara rätt och slutar inte rätt oftast i min värld. Och ja, kanske vara medveten om att man ska upplysa sig själv så gott det går. Och man är inte skyldig till att rädda världen. Det är man inte, du vet. Jag köper inte idén om att människan måste tänka större och bättre. Nej, jag anser så här. Meningen i mitt liv, i viss mån, handlar om att jag har bara en skyldighet enligt mig själv. Och det är att gör jag något så ska det vara helhjärtat. Och det ska vara uppärligt hela tiden så gott det går. Visst, jag kan inte kanske gå in i alla detaljer och så för att jag vill inte skapa huvudvärk för människor och allt vad det innebär. Men åtminstone det jag kan lägga ord på ska alltid vara genuint och ärligt. Det anser jag vara en skyldighet enligt mig.
Och det finns de som anser att man inte ens behöver göra det. Och skapa onda och goda människor för att ta sig igenom livet. Det är inte jag heller till exempel. Jag behöver inte skapa onda människor. Jag tror att det finns både gott och ont i varje människa. I varje människa finns det något gott. I varje människa finns det något ont. Sen om det är som yin-yang-symbolen vet jag inte, att i vissa finns det mer ont och i vissa finns det mer gott. Men det är inte vad det handlar om enligt mig, för att på något sätt så måste man samspela för att se till att på något sätt ta fram världen. Gå fram i världen, alltså sikta på framtiden lite och hoppas på att vi människor någonstans skapar en bättre framtid för vissa människor. Så någonstans finns väl den känslan av att det vi gör är väl i viss mån för framtiden. I viss mån. Men jag lägger inte större ansträngning på det. Och jag gillar inte heller att man ska lägga fin i kanten till exempel. Det är därför jag kanske ibland kämpar för att inte använda mig av vissa benämningar här i livet, för att vad jag tycks ha sett är att människor i dagens samhälle försöker alltid lägga fin på varandras bekostnad. Man tar till exempel, som Jesus sa, han utan synd kastar alltid första stenen, så att säga. Människor samlar på sig stenar och så snabbt du vågar sticka ut från gruppen, då får du räkna med att du blir nästan stenad till döds mentalt. Förstår du? I Sverige stenar vi inte människor fysiskt, men man kan stena människor mentalt. Man kan försöka isolera människor från att tänka i de banorna de vill. Och man kan försäkra sig om att en människa inte vågar säga sina tankar högt ett bra tag framöver. Tills han har kommit fram till eller kommit underfund med känslan att nu är det så att mitt liv är inte viktigare än det jag tänker lyfta fram. Och då ser man till att lyfta fram det man anser vara viktigt. Och till exempel, ibland tänker jag på medborgarrättsrörelse och allt vad det innebär. Dessa individer samlas för en och samma orsak. Och de försöker ha en och samma inverkan på samhället. Få mer rättigheter på sin sida. Ändra på synsättet när det gäller en viss grupp. Och ha en riktigt stark politisk anda bakom vad de tycker och tänker. Och stå bakom det. Stå bakom sina principer och inte vika sig för dem, för någon. Och det är ju meningen med livet för vissa. Så vad jag vet kan man breda ut begreppet en del. Men jag har tänkt hålla denna videon till kanske cirka 30 minuter eller 32-33. Och känner att jag vill mer eller mindre avrunda det och säga att meningen med livet besvarar man bäst med hjälp av religion, med hjälp av olika böcker. För ateismen enligt mig, nu får jag kasta lite sten, nu får jag säga det jag tycker och tänker kring det, och det är att jag tror inte de kan besvara på livets fråga. För mig, när man lyssnar på en ateist, låter det mer som att han tror mer på stenar och vapen än något annat. Vare sig han säger det högt eller inte. För att jag kan se det lite andliga i en ateist. Men så länge han förnekar att det finns en andlig sida hos människor, så är det så att det kommer ju synas på ett eller annat sätt. Att han förnekar, men kanske att den spirituella sidan finns där fortfarande. För att, eller så handlar det om att vissa människor har inte det bästa ordförrådet för att förklara sig själva hela tiden. Eller så handlar det om att de vill ge sin sida av berättelsen först, men kanske har ändå en öppen sinne för en annan sida av berättelsen eller historien. Och det är väl vad det handlar om, att
man ska försöka förstå sig på sina medmänniskor så gott det går. Men man behöver inte visa en överdriven kärlek eller något sådant till någon. Och enligt mig så har man rätten att använda sig av alla medel i livet för att nå sina mål. Som jag tycker många gånger. Och det kanske, som sagt, är något som ger människor en betydelse i livet. Att vara målmedveten och veta vart man vill gå i livet är väldigt, väldigt viktigt för att ta sig fram. Och det finns många begrepp säkert som man kan stoppa in i facket med meningen med livet. Men just nu är detta vad jag kommit fram till, att religion, ödet och några till begrepp passar in under den grenen. Och med det sagt så vill jag säga tack för mig idag och ha en trevlig dag. Tack.